Here I am, in the wild nature of Gothenburg, seeking the truth of when... But we're also making a movie, and it goes on in that monitor there. Here you see the real native of Gothenburg. And we're gonna enter their home. These are called people. And these people are making what they call a movie. Yeah. It's very serious stuff. Vi ligger lige under. Det ser. Så ska vi börja någonstans här. När det kommer ett green light. Så jag bara, shit. Okay. Låt oss bara få filmen på den här band och sen så läser vi allting sen. Och det är fortfarande så grejen. Låt oss få ihop det liksom. Innan någon ångrar sig av beslutstagarna. Åh oh shit, vi gav bevillning till fel film. Alltså. Okay. Det som kickade mig var väl att jag tyckte att det var helt galet manus. Det är helt tokigt liksom. Det är, samtidigt som det är ett drama någonstans så är det... Nej, det är ganska sjukt alltså. Det gillar jag. Att de har vågat skriva ett sånt manus som är... Helt koko. Jag syns det var en sjov historia som jag inte har varit presenterad för den slags förr. Det här är det roligaste man som har gjort. Jag syns det är fett med det där groteska univers. Vi är här för en manuskript som inte är lik alltså de andra 10 manuskripten. Jag tycker också sensmoralen är faktiskt, om man ska prata med sån, väldigt fin liksom, att man bara ska våga vara den man är och den man vill vara. Jag tycker så mycket om den fantasi de har. Och jag tycker om de 2 pojkarna. Det var kul när jag träffade dem första gången också. Och förstod liksom vilka de var. Så jag åkte till Köpenhamn. Hängde med dem en dag. Då kände jag verkligen så här att efter den resan så fattade jag att jag måste göra det här för att de är såna sköna snubbar liksom. Och då förstod jag mycket mer också av manuset. När jag träffade dem så kändes det som att man fattade mer liksom vart det skulle landa någonstans. Och det är några söta människor som säger hver gang de siger de noget, som passer med det, de sagde før. Så det går samme retning, og det er jo et godt tegn. Jeg har jo været med helt fra starten, og det er faktisk i alle fald 2 år siden, tror jeg. Jeg mødte Antonio hjemme hos en af vores fælles venner, en rockmusiker, til en af de vilde fester, han har holdt. Ja, det är vår debutant långfilm. Ja, och så är vi på det här gänget. Det är omindblå. Ja, men de har verkligen fått ihop ett bra team med folk alltså. Jag vet inte hur de har gjort. Det är ju fantastiskt roligt att se de vi ser i de rollerna vi ser i den här filmen tycker jag. Du kan också se den stora forskel när man kommer på upptagelserna. Alltså folk är så fucking glada. Jag har aldrig sett så positivt ett hold filmhold som det här, ikke? Altså, i sminken, hej på dig och hej och hur mår du och hvordan och kommer ut på det är så fed en positiv energi. Vi är Hallå? Så har vi filmat ännu en scen. Det blev fantastiskt. Det är, vad heter det? Bruno där sitter här. Varsågod. Var är du? Hej far, jag är i Ikea. I Kina? Jag
tycker det är också beundransvärt. Det är deras första långfilm och känns inte som att de har den här stressen. Det händer ingenting. De blir inte påverkade av den här... De får ingen negativ stress när de jobbar, utan de är positiva hela tiden. Det är deras första långfilm. Och de vet exakt hur de ska. De sätter ner foten och säger precis vad det är de vill. Och där har man ju vunnit halva slaget. Men det är alltid så att man har en tanke inne i huvudet och man vet, och man har ett klart bild av hur den tanken ska se ut. Precis. För det man är också ute efter hela tiden, det är den här dynamiken mellan karaktärerna. Att det inte är två karaktärer som är likadana. Mm. Och så plus också i och med att de är original, det syftar på att de är original, alla karaktärerna. Men också att de ska bli det original det de vill bli. För att ingen av karaktärerna i filmen är det de egentligen vill. Alla har alltid någon. Max försöker vara det hans pappa vill vara. Marie försöker vara någon annan, försöker fly från sina föräldrar. Henry, som inte vill vara kreativ för att han sa hur det gick för sina föräldrar. Alla försöker vara någonting som inte riktigt är. Och få en slags lösning på det. Jag tror Max har varit mycket uheldig med sin far. Men kan også sige, at faren er også meget uheldig med sin søn, ikke? Min søn, han påpeger på et tidspunkt, at det er lidt mærkeligt, at jeg synes, at han skal komme væk fra alt det der med stoffer og sådan noget, og så bruger jeg ham som kurér. Og det giver han ham ret i. Det er også morsomt. Han har sikkert fået mig med en af stripperne fra hans klub, ikke? Og han har været for meget, og så hun løbet sin vej og efterladt den her lille dreng hos faren, som slet ikke kunne finde ud af at tage sig af Max, vel? Altså, han er sikkert blevet opdraget af alle striberne. Det kan man selvfølgelig også sige, det må være en drøm for en dreng. Jeg tror ikke, man får et særligt sundt forhold til kvinder, vel? Maries hele verd med sådan her arg elektromusik og sikkert nogle taskige oplevelser med mænd liksom tidigt, har gjort att hon, alltså hela hennes, hon är ganska enkelriktad egentligen. Hon kör sin stil stenhårt. Jag tror inte hon är rädd för någonting. Men hon ser också ett hot i varenda snubbe som dyker upp och i varenda eventuella könsdiskriminerande situation. Så hon är ju aggressiv hela tiden. Hon är så på hugget. Tills hon möter Henry som bara är helt av vanan liksom.